Nästa. Förenkla och tryck 1. Här har vi 7 subtraherar med 2x genom 3, subtraherar med 5, subtraherar med 2x genom 3. Vi har ju samma nämnaren redan så det är inte så svårt. Så har vi 7 genom 2, subtraherar med 2x. Och sen har vi streck där. Genom 3 där då. Okej, så har vi, ser ni att det finns negativ där? Den är viktigt. Så exakt samma, det är nästan så att det finns osynlig parentes där. Så den måste vi göra, att vi måste ändra allt. Så om vi skriver samma färg där, minus 5, eller subtraherar med 5. Sen vi har två negativa, så blir det positivt 2x. Då har vi 7, subtraherar med 5, subtraherar med 2x, adderar med 2x. Genom 3. Och det här är ju 0. Då har vi 2/3 delar i svaret.